Ja, was kann man sagen? Ein Zug für da. Ja, so für da. Nimm mir das Kine. Ah, bitte. Bitte, ja. Marshmallow Kine. Nimm Kine. Das ist. Auch in Tramberg, was, ja? Echt nice. Also, wenn man dansar. Jag vet inte om ni ser det, men då lyser i alla fall den här gubben. Ja. Sen finns det en pickax, men det är challenge då. Den här. Ja, så låter den lite så här toner. Jag köpte den här till Shopnigol. Här. Det är fortfarande det här kundshoppen. Den har jag inte köpt. Inte den här. Men alltså, ja, challengerna finns inte längre. Men jag tänker att vi kör lite med dem. Just ja, det här är också en av challengerna. Det blir olika danser varje gång. Ja, det var fel. Fel. Så. Klapp. Så. Och ja. Så är han i slidigt, så jag köpte den här också. Tänkte det var lite roligt. Så, idag är Melodifestivalen. Sorry. Idag är Melodifestivalen. Jag undrar faktiskt vem som vinner. Eller vem vinner och vinner. Det är ju liksom, det är ingen som vinner idag. Men vi rör oss. I wanna ride with you. La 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 la. Ja, men jag själv tycker att det här skulle vara väldigt nice. Jag tycker att det här vitt. Nej, det var vitt. Man bara sitter i en liten buskampen som var vit. Så bara, you can't not see me. I am not here. I wanna lie with you. Va? Va? Du skojar? Alltså dansar du själv? Jag kommer strax. Jag ska bara göra en sak. Så, nu är jag tillbaka. Jag skulle bara tända. Nu ser det, nu ser det. Gubben lyser när man dansar. Det är som olika så här. Hur många knappar som lyser. När jag dansar. Jag tycker det är nice. Okej. Okay. Jag vill inte vara en sån som om du är DJ, men Marshmallow är bra. Jag vet ju att han har haft ett tufft liv. Just det, min lilla syster, min lilla syster, Pia Martinsson, håller på och kompisar. Så förlåt för lite dåliga bakgrunds. Den där buggen gillar inte jag så. Yes!
Det er mørke, vet du. En, tre, hjertet meg ikke ned. Nei. Hva skal vi da? Jeg har nok lekk. Da er det jo fett når jeg slutter. Det er først av oss på lot-lekk. La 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 la. Nå tror jeg du... Tenk at alle dom skulle ut. Det ble jo nice, men... Ja. Jeg tenkte jeg skulle ville. Blir det noe litt mykt, altså. Bokstav litt. You are so dead, man. Nice score. Just det, och den här backpacken, den kan man bara få i plus. Det här plus-skins backpack. Om jag gör det då. Skulle inte tro det. Jag ser till den bra. Alltså skriv om det är något jag ska bättra mig på. Just det, min kompis kanal är under King. Checka in hans kanal. Verkar det vara någon? Ja, men vi pushar upp och kolla. Ja. Dead. Alltså Deadpool. Vem ska jag ta så hopp av, alltså? Oh, baby. Jag har aldrig någon som kallat mig så. Jag är faktiskt lite lack över det. Okej. Okay. Jag kanske är dålig. Inte. Men jag har inre själa. Okej, okay, ska vi ta den också. Okej, okay, vi ska ta den.
Ah. Ooh, buddy. I see. Un drop. Åh nej vad jag hatar han! Himla tråkigt! Himla tråkiga människor! Please, man! Sorry, nu kan jag gå ut. Just det, nu ser jag skin. Here are my aim. Alltså det här, den här pushkinet, marshmallow, king är han. Det här är ju mamma skin. Heaven, no try, baby. No try, no try, no try! No, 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 no. Just like coming to be what's up. Yeah. Vi talar om här kommer Bumbi björnen. Okej. I was locked down, we won a little us. What do you think you're? Dream a big star. In the race, no lie. What do you think you're? Hello, welcome back to a new video. I'm gonna have a lot of my crew back from Mapta. Is your maker? The Kumka? Come here. Shall I put up at the minimum? Don't get.
Que fas amb bala? Ho de banyar. Jo har gillat att stoppa, men jag har en sån... Nej, inte. Den är typ som skottar. Ja, jag har bokstavligt den här som skottar. Den kanske inte är med skottar. Jag. Get on the sims. Jag är stack. Loppa. Ta på höven. Här om fickarna. Okej, jag kör så här. Den är bra såklart. Det är en skål och en sniper vill ha nu. Okej, det var inte det jag vill ha, men... I can take this. Vet svaret, om det står intro och då står det dator. Det kanske är någon med dator och joinar servern. Nej, jag tror det. Så jag har 0-0-0. I'm on a little way.
Nu var inte samma med mig. Ja, oj. No kills. Jag var nog där om man. Ja, det ser bara där. Åh! Brosigt! Oj! Visst är jag fullt. Lätt, alla bra. Vet du hur sen? Låt oss springa åt rätt håll. Noll till. Alltså, jag visar att jag är bra igenom matchen. Så liksom andra bara, vad händer? Man blir inte rädd nu. Det känns dåligt. Men jag gör det. Okej, en bot. En bot. Så himla en bot. Åh, nej. Jag orkar inte. Jag orkar inte mer. Åh, jappi. I don't freaking know. I do wanna just beat it by a name and roll X. Okay, jag tar mig mycket lite. Jag kommer strax. Jag kommer när jag är mycket mycket. Hallå ja. Så.
ain't the post. Okay? It ain't the post! Okay? Are you freaking? Vad är det? Jag är Är det januari? Men det är snö ute hemma hos mig och jag bor i Kalmar. Så... Om man säger till mig här i Fortnite är det ju snö. Så varför ska du bli glad på oss? Ska det vara en massa kycklingar som springer runt nakna? Okej? Okej? En så insinner man det på min channel. Det är inte på oss. Och på påsken springer nakna kycklingar runt. Okej? Inga maffiga... krullor. Krulliga tomtar. Okej? Roller, fan, men vad jag fattar det. Åh, är den som är. Vill du bara näppa? I wanna fly man. Allt jag behöver nu är att hitta en annan. Hitta mig själv. Brille. What you should like. Komplett. Så låt mig vara. Let me go. Jag gillar mig den första gången. Det är roligt. Okej, det är helt okej. Jag vill gå på nu. Tänk efter. Jag känner om man skulle få upp det skulle jag. Jag kommer tillbaka hit sen. Bara kolla om jag tyckte jag såg någon här uppe. Bra lätt.
skal vel laves. Okay, bro, let's find no look. What's next one? Okay, just get on him. Oh, come on. Trångt ett spel, okej? Vad gör du? Inget. Det ringer på din telefon, så jag har en hemligt nummer. Som är det. Hallå? Här? We'll be right back.
Skulle vara nice och sådär. I don't really know. Okay, we shot. Oh, baby. Okay. The D.R.E. Snoop Dogg, Snoop Dogg. La, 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 la. We shot the name. D.R.E. Yeah. Isetag snabbt. Server här, men glömde stänga musiken. I don't know what season that shows from. I don't know what season you have to show from. Michelangelo. And it's all about. The town is gone with a sister, yeah. Don't say me, call on me, miss her. I'm dancing on my own, just here for the girl. The pretty old show. Used to have a love, got to be a show. What a beautiful. Michelangelo, and it's all upon me that I end up the Medici stand at all. Michelangelo, and it's all upon me that I end up the no. I don't have no agony in my life here. This is going to be my live stream. Okay. So I hope that I can win. Check out. Hold up. That sounds broken. Look right left.
Okej, vi får hoppas att det här går bra. Jag tror att det blir lite så stöd. Fel, okay? Jag ska bara ta koll på dem. That sounds broken. Are you on a rally, dobre? Are you ready for someone to a something? I see what the time, I'm a little while I said you were the thing. Are you lucky enough?
här känns bra. Jag ska se han. Jag ser det, jag ska se han. Jag ska bara ta den här. Hej då, nu avslutar jag här.